Jag heter Kristina Larsson och vi befinner oss just nu i min träverkstad här i Julita. Jag är trähantverkare och designer och jag tillverkar både bruksföremål, inredningsprodukter och konsthantverk i olika träslag. Och ofta så förgyller jag också mina produkter med 24 karats bladguld. Jag arbetar med traditionella hantverksmetoder i mitt skapande och jag använder trämaterial som kommer ifrån våra sörmländska skogar. Främst jobbar jag i ek, björk och al och det mesta av träet som jag använder kommer ju från egen mark här i Julita och i Näshulta då. Och med just så här traditionella hantverksmetoder så är det främst skärsvarvning som jag arbetar med. Men också med olika sammansättningsmetoder. Och jag tycker det är väldigt viktigt att vi bevarar det här traditionella hantverket och den kunskapen som finns i det traditionella trähantverket. Och just att veta hur man har arbetat förr och varför man har använt ett visst material och en viss teknik till ett speciellt objekt gör ju att jag som hantverkare kan experimentera och utforska i mitt eget skapande. Vad som är unikt i mitt konstnärskap är ju dels att jag försöker ta tillvara på allt material som jag har. Och det innebär att jag tar tillvara på de kvistar som finns i materialet. Andra strukturella inslag får ta plats för att ge produkten ett unikt yttre. Men också just på grund av miljömedvetenhet. Att kunna använda allt material som vi tar ner från skogen helt enkelt. Jag driver ju ett företag då som heter Lykalia K och jag har provat på lite allt möjligt, varit ute på mässor, marknader och utställningar i både Sverige men även England, Danmark och i Kina. Och nu säljer jag ju framförallt via min webbshop och jag tar även emot en del specialbeställningar. Det känns jätteroligt att få ett kulturstipendium och vara en av de få som får det här stipendiet i år bland alla otroligt duktiga kulturaktörer i Sörmland. Det känns verkligen stort. För mig är det ju också ett bevis på att det jag gör håller en god kvalitet och att man tror på mig som hantverkare och som designer. Ett signum för mina produkter är just att jag använder bladguld som dekor. Och då använder jag mig av 24 karat bladguld. Och jag fascineras ju av det här blanka guldet som blir mot det matta träet. Och jag tycker också att det är fascinerande att guldet inte alltid syns så tydligt utan det är när det hamnar i rätt ljus som man ser att det blänker till. Och sen så skiljer sig ju själva förgyllningen en del mot när jag jobbar med trä. Man måste vara väldigt varsam och försiktig med det här guldet för det är ju en tiotusendels millimeter tunt. Jag tror att inredningstrenderna behöver bli mer personliga för att vi ska kunna leva med vårt hem en längre period utan att behöva byta ut föremålen. Och genom att kombinera hantverket med naturmaterial och en modern formgivning så är jag övertygad om att vi kan fortsätta smycka våra hem utan att göra för stort avkall på vår planet. Jag vill bidra till det sörmländska kulturlivet genom att inspirera andra till att liksom se sig omkring. Vad har vi här i Sörmland som jag kan använda i min kreativitet och i mitt skapande och i mitt företagande?